Vi tar vänster runda om. Man kan få med och se lite. Jag tror vi skulle ta bin. Ja, okej. Var framåt. Ja. Okej, var har vi dem? Vet du? Ser jag inte. Mm. De håller på Medica här. Med träffar. De är långt borta. Det känns liksom tillräckligt många för att hålla ner alla oss. Kanske borde ta sig. Ja, de träffar precis här. Kan inte se dem. Nej, inte jag heller. Vi har så mycket skog. Okej, jag ser deras kulor. Mm. Vi fick en. Va? De skriker medic. Ja, jag kanske fick en där. Jag är inte säker. Ska jag ta din position eller? Vill du veta lite? Spara lite. Va? Vill du spara lite? Ja, om du vill, ja. Jag ser dem. Träff! Medic. Håll koll. Så, jag passerar nu snabbt då. Antin! Träff! Träffen kommer ut! Han har lätt kuffert också. Skjut! Var är de? Rakt ner!
gå direkt eller? Har du blivit medikad innan? Nej. Då ska du stanna. Okej, medic på honom. Medica honom. Manfred! Håll. Vem behöver sjukvårdare? Nej, det var där framme. Är Marco träffad? Ja. Om du vill, du kan jag täcka dig medan du rycker fram om du vill. Eller ska jag rycka fram? Annars kan jag. Just nu. Okej. Jag är träffad, det var stort. Ja men skrik dig då. Träff! Vi har kontakt klockan 9. Träff! Träff! Rakt in. Jag vet. Varnar. Jag ser dem. Han märker knappt att jag skjuter på honom. Var det? Ja, jag fick honom. Medic. Okej, så håll koll dit. Magasin. Jag säger till när vi ska röra oss upp. Nej, jag ska ställa här. De är för att du inte skulle vara så knuta mig. Vi har dem där nu, så vi får börja trycka upp på nu. Vi följer dem fast här då. Ja, följ skriket. Okej grabbar, tryck framåt. Ja. Vi trycker.
Fick honom. Fick en. Träff! Fick en av dem. De har krypskytt. Fin. Blåa. Vi har där borta. Röda. Vi har 2 stycken som blev skjutna här. Jag vet fan var det är från. Du hör honom. Ja.